Ja, det är ju så här att pengar, det är ju rätt bra att ha, eller hur? Ibland kan det vara lite knepigare att få till dem. Men om man nu har pengar, vad ska man göra av dem? Hur ska man investera dem? Och kan man investera dem med både hjärta och hjärna? En av dem som gör det ska vi få träffa nu. Den norska affärsinvesterings Koncernen Färd har 26 miljarder norska kronor i sin kassa. Så det blir en hel del investeringar och ett av affärsområdena handlar just om socialt entreprenörskap. Hur tänker man då och hur gör man? Det ska vi få veta nu. En varm applåd till nästa talare, Johan Andresen. I ett rum så sitter det en pojke, en ung man. Han använder nästan all sin tid framför datorn. Det är det han är intresserad av. Han är inte dålig på skolan heller. Han är faktiskt fantastiskt bra på skolan. He aced all his classes, as they say. Men så kom det ett tidspunkt där han fixar inte skolan längre. Han försvann ur. Och varför då? Jo, han har diagnosen Aspergers syndrom, som är en lättare form för autism. Så nu bor han hemma hos sin mor och far. Han är 28 år. Han har ingen flickvän. Han har få vänner. De vänner han har, de har han på nätet. Men i loppet av 3 månader kan vi ta den här pojken, unga mannen, och göra honom till en av världens bästa software testers. Och det är den sociala entreprenör som gör. Den sociala entreprenören heter Unicus. De har hittat idén i Danmark från specialisterna. Och de har lagt en affär av den här. Det är ett helt vanligt bolag som levererar IT-tjänster till stora andra bolag som Statoil, Telenor, Nordea, Statens kartverk, Veritas, Hafslund, etc. etc. Och varför är det, hur är det här möjligt egentligen? Jo, det är för att den här sociala entreprenören, han såg den här diagnosen som en tillgång, inte som ett typ handicap. För de här är otroligt bra på några saker som vi inte är bra på. De tycker att saker ska vara perfekt hela tiden, varje dag. Och om det inte är perfekt så fixar de till det. Gång på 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 gång. Och det är software testing. De tycker om kvalitet. De är inte rädda för repetition. De liker att ting är nice and square. Och det är ett värde som bolag vill betala för. Det är en av våra sociala entreprenörer. Och det är kanske det sättet som vi vill utveckla. Att de här får betalt för det värde de levererar. För det är ett reellt värde. Och antingen man är privat eller offentlig eller man är ett bolag, så är ett av våra viktigaste mål är att få kunden att betala det värdet som de tar emot. Och det är inte så lätt. Det hörs ju hur enkelt som helst att det finns en marknad, men den här marknaden, den är inte mogen. Den här marknaden erkänner inte värdet. Och den resan, då vi kom till det punkt att vi förstod det, den började för länge sedan. Minst 8 år sedan. Men den här lilla killen,
Han verkar inte ha något speciellt. Han är instängd på sitt rum. Han tycker nog mer om tårta än om IT eller data på det här på den här tiden. Han var en del av en familj med 4 syskon. Om ni tycker nu att ni förstår norska fantastiskt väl, så är det för att min mamma är svensk. Så, ja, jag bryter lite över på norsk och engelsk. Och, ja. Ja, ni är ju van med Skavlan, så det är väl inga problem. Och ibland så frågar man, ja, men var kommer din, ditt initiativ, dina värderingar från? Ja, jag hoppas det kommer från bland annat från familjen. Men jag har också lärt mig att värderingar är något man utvecklar. Man kan faktiskt lära folk att ha få bra värderingar. Men de måste välja dem själva. Men det är inte omöjligt. Det är inte, man är inte all screwed liksom, efter klockan eller när man är 7 år och ja, familjen kanske inte ställde upp eller några sociala problem. Det finns fortfarande hopp. Och det ser vi hela tiden. Men jag blev född på den gröna gren, eller som vi säger i norsk, på norsk, med en sölvsked i munnen. Eller kanske ett helt bestick. Och jag valde en, eller valde och valde, jag i vart fall la upp ett löp. För jag var den som skulle ta över bolaget. Och här är min lilla sån kort CV. Den kan du läsa själv. Här är nästan allt med. Och ja, den finns väl på LinkedIn också. Så i 1998 så tog jag över bolaget. Innan dess så var det kanske mest känt som ett tobaksbolag, om ni kommer ihåg Tidemans tobak. Det sålde vi. Och så utvecklade vi den här lilla bilden. Och den har varit med oss sedan dess. Och det är fundamentet för att investera, engagera oss i sociala entreprenörer. Och det var den här jag använde när jag gick till min styrelse och sa att sociala entreprenörer är något för oss. Men 2 år om bolaget, jag vet att man ska inte pitcha bolaget, men Färd säljer ingenting. Och därför är det ingen logo här heller. Men det som är unikt med oss är att vi är ett stort bolag, men att vi har ett affärsområde, en affärsidé om att vi är speciellt bra på att skalera sociala entreprenörer. Det är lite innovativt på något sätt. Vi har försökt hitta något annat bolag i världen som gör det. Och vi har inte hittat ett. Det finns massor av fonder och stiftelser och sådär som har en strategi för sociala entreprenörer. Men det finns inga privatägda kommersiella bolag som vi har hittat. Om det finns någon, vi vill väldigt gärna möta dem och utveckla erfarenheter. Och det här är fullt möjligt. Det är inget mystik, det är inget märkvärdigt med det här egentligen. Det är ett affärsområde som alla andra affärsområden. Men det har ju några speciella aspekter. Men var kommer det ifrån? Det är den frågan jag får kanske oftast. Hur kom du på det här? Jo, det började med, i Sverige heter väl ung företagsamhet som man har i skolan. Där man ger möjligheter till unga människor att starta upp ett bolag. Det är väl då, det är väl andra gymnasiet eller andra ring eller vad det är för något. Andra videregående heter på norsk. Och det tyckte jag var en bra grej. Men jag förstod rakt att alla de här blir inte entreprenörer. Men det betyder något för dem ändå. Så jag tänkte, här måste vi göra något. För jag såg samtidigt att en tredjedel av de här ungdomarna, pojkarna i alla fall, de föll ut. De droppade skolan. Och det är ett så stort och högt tal att det är en rejäl kostnad för ett värt samhälle. Och så mötte jag Mel Young.
som är, jag vet inte om ni känner honom, han är entreprenören, den sociala entreprenören bakom Homeless World Cup. Jag mötte honom i Davos och ja, det var ett evenemang där vi, han och jag var den enda som ville ha öl, så vi gick i baren. Och de andra hade sina kanapéer och höga glas. Och då berättade han att han hade just startat upp det här initiativet som var att ge folk på gatan en möjlighet att spela fotboll. Det verkar ganska enkelt. Men det är inte alla som alltid kommer sig på träning. Några har inte ett hem. De flesta har en befattning med droger, kriminalitet, mental hälsoproblemer. Men han tänker, okej, om de har något att se fram emot, kanske då att de börjar ta bättre val. Så varje år så spelas det nu en Homeless World Cup någonstans i världen. Helt tillfälligt så är det nästa år i Oslo, på Rådhusplatsen, för de som känner till det. Och nu är det över 70 länder som deltar. Och det han behövde var akkurat det jag trodde vi kunde erbjuda. Och egentligen det vi erbjuder alla bolag. Det är rekrytering, strategival. Ja, om styrelsen. Nej, din morsa kan inte sitta i styrelsen, tyvärr. Det hörs bra ut, det har gått bra ett tag, men inte nu. Rekrytering. Och samtidigt så fick jag en idé om att jag skulle starta ett mikrofinansfond. Och så försökte jag det och så fick jag till det. Och då efter så trodde jag att jag kunde gå på vattnet. Och då tänkte jag, okej, då försöker vi det här med socialt entreprenörskap också. Och det var lite svårare, det måste jag erkänna i början. Men det finns ju alltid en början. Och här är början. Här är originalsliden som jag som koncernchef gick till min styrelse med i november 2008. Detta var en del av min pitch till en helt professionell styrelse bestående av 5 personer. Och detta var en del av min mitt resonemang varför speciellt vi borde gå in för socialt entreprenörskap. Och den har inte ändrats mycket. Idag ser den ut så här. Jag bara hämtar upp den gamla sliden. Det här är den sliden jag använder idag. Och det handlar inte om samhällsansvar heter det på norsk. Samhällsansvar. För det är något annat. Det är väl ingen som kan komma och säga att Johan, du har ansvar för de här pojkarna som sitter och framför datorn hela dagarna eller nätterna. Det är egentligen inte utgångspunkten mitt ansvar. Så samhällsansvaret är något som bolagen har och tar i sin vanliga drift. Med att de utvecklar produkter och tjänster, anställer folk, driver innovation, expansion. Det här genererar aktivitet med skatter och avgifter och håller hjulen igång rätt och slett i samhället. Men det här är något annat. Det här handlar om att ta ett ansvar man inte har. Därför att bolaget kan faktiskt ta det. Och då kanske man har ett ansvar. Om man har ett speciellt möjlighet och speciellt impact. Då kanske man kan ta ansvaret och där vi har ansvaret. För vi upptäckte, och det här är lite ord jag har lärt mig som de 2 senaste åren, och det är additionality. Jag tror det betyder omtrent så här att vi har större impact på de här små organisationerna, de här små sociala entreprenörerna, än vi ville haft på typ Amnesty eller Röda Korset. Eller de tar gärna våra pengar, men de vill inte ha våra åsikter. Och det är fair enough. De är professionella NGOs. Men de här små, de vill gärna ha våra pengar, men de vill ännu hellre ha pengarna i kombination med kompetens, med alla resurser som FAD har. Och då tänker jag inte på bara liksom det här lilla affärsområdet, men alla de andra tiotusenvis medarbetarna som de också potentiellt har tillgång till.
Så det här är med på att göra vår vision verklig. Eller i vart fall mer verklig. Skapa varje värdier och sätta tydliga spår. Finns det något bättre sätt än att skalera sociala entreprenörer? Det är ju på något en grassroots revolution. Det är en dröm för en privat aktör som inte har tålamod till att vänta på nästa reform. Har vi tid till det egentligen? Jag tror inte. Jag har inte tid till det i alla fall. Och så har jag två tjejer som kommer efter mig. Och jag vill att de ska se värdet av ägandet. Alltså möjligheten som det att vara privat ägare ger. Att man behöver inte ha högst möjlig avkastning. Men det finns andra sätt att uppnå avkastning också. Och vad är det vi ser efter? Här är våra kriterier. Det måste ni väl få veta ändå. Vi fokuserar på innovation. Men innovation är bra, men det är inte nog. Innovation utan handling är inte entreprenörskap, och då blir det ingen effekt. Så vi vill ha en lösning, en innovativ lösning som kan göra en reell skillnad. Vi vill att den ska ha en affärsidé i sig, att den betyder något för någon som någon är villig till att betala för. Och att man bygger en organisation som skalerar lösningen. Jag vet att skalerbarhet är inte nödvändig överallt, men för oss är det viktigt. Vi fokuserar på barn och unga, mest på Norge, men några av våra sociala entreprenörer är också i andra länder, inklusive Sverige. Och vi tänker lite på om vi ska utvida strategin till att, ja, lite sån i Carolines tänkemåte, vad med ordinary work for extraordinary people. Eller något sånt. Kanske. Så det betyder att vi kanske får en lite större, kanske mer gemensamt med fler av er. Idag är det detta som är portföljen. Så det är, här är det väl 16, 7 i portföljen, 7 har gått vidare. Och de är fortfarande en del av, ska vi säga, färd sociala entreprenörer, men på lite längre avstånd. Och så har vi en liten grundtrin, där är en sån kvalificeringsrond på ett år. De som är i portföljen har ett treårig avtal. Är det någon som tar tiden här? Nej, ingen. Okej. Nej, det är bra att ni har hela eftermiddagen. Och vi delar in det vi gör, de sociala entreprenörerna gör. Vi är ju inga experter, vi är inte socialarbetare. Jag tycker det här är kul, men jag vet ju inget om hur man får folk av droger, eller jag vet hur man får folk i jobb. Det vet jag lite grann om. Men det är de sociala entreprenörerna som inom sina områden driver den här verksamheten. Jag bara nämner en, Kör för livet. Det här är en tidigare Europamäster i motorsport, som kom på att han hade några pojkar som slängde omkring garaget. Och det var de pojkarna som inte spelade fotboll. De kunde inte spela något instrument. De ville inte, ja, de var inte så bra på någon lag eller ordnat aktivitet överhuvudtaget faktiskt. Ja, de var uppgivna både av sina föräldrar och polisen och allihopa. Och så startade han en liten klubb där de möttes en gång eller två i veckan, och de fick lov till att arbeta på en bil som de sen fick möjligheten att varför ha en ambition om att köra den här bilen på en bana. Och nu finns det 15 klubbar omkring i Norge, och vi hoppas det kommer några i Sverige också. Och de här killarna, de här pojkarna, de hade annars
Ja, de hade kanske inte dykt upp i en statistik före de var 23 eller 25 och då på en kriminell statistik, på polisens statistik. Eller de hade hamnat på, vad heter det, i NAV, alltså på arbetsförmedlingen som uföretrygdade. Och många av de här, de klarar sig rätt bra nu faktiskt. Här är en annan som spelar lite på det som... Ja, det var en annan social entreprenör från Holland. Jag vet inte om hon är fortfarande här. Men här är det två tjejer faktiskt som i skolan startade ett litet bolag i Ung Företagsamhet som de sen har tagit ut i real life. Och det är väldigt enkelt. De anställer unga människor för att besöka äldre människor. Det är väl inget märkvärdigt för det. Det finns inte alltid en familj som kan ställa upp i alla sammanhang, även om vi kanske borde. Och det finns sjuksköterskor som egentligen har ett annat att ta sig till än att sitta ned och prata eller ta dem med på tur eller spela kort eller ta dem med på kino. Och detta är också en av de nominerade till årets sociala entreprenör. Så här kan det komma innovationer från skolan. Jag vet att många av er är unga. Det är kanske ganska många studenter där. Men det är faktiskt fullt möjligt att sätta detta ut i livet. Aleris är en av kunderna till detta lilla bolaget. Och det är en och en halv jente som driver det. Det är en på fulltid och så är det en student. Och de börjar att få lite omsättning. Vi möter lite motstånd av och till. Och det är för att det är många som arbetar inom den här sektorn, speciellt när det gäller inom den offentliga sektorn, som tänker, okej, vad är det Johan och hans sociala entreprenörer har till hensikt? Vilken intention har de? Och hur mycket insats, hur mycket tid och pengar använder de? Det är de två tingene man blir ibland, och lite för ofta, som man blir mätt på. Men det vi är ute efter är kun en ting, och det är varig effekt. Alltså permanent impact. Idag är det så att det är många ungdom som man kastar massor av pengar efter, men man får ingen effekt. Varför inte? Fordi man ikke etterspør effekt. Det er dessverre alt for få offentlige upphandlinger som vil ha effekt og er villige til å betale for effekt. De fleste sier, ja, du har good motivations, your noble intentions. Du er kanskje kommet fra et kristent eller humanitært eller... Du har bra betyg från alla håll. Det är ingen risk. Och tyvärr heller ingen innovation. Men det är inte så farligt. I det offentliga, tyvärr, så är man inte van med att ta risk. Och ska man satsa på sociala entreprenörer så är på något sätt risktagande det är på något sätt helt naturligt. Det finns inte någon väg att komma utanom det. Som Caroline sa, you gotta fail. I mean, you know, otherwise you don't try. Trying is failing. Så det är det vi vill ha. Vi vill ha en varig effekt och vi vill ha upphandlingar som specificerar att vi vill flytta en ungdom utanför skola och jobb till en skola arbetstrack. Och nuvärdet av det, eller nuvärdet av det är 11,6 miljoner norska kronor. Det blir väl sån, var det 20 miljoner svenska lån? Nej. Ja. Men poängen är att hvis vi brukar pengarna riktigt så kan vi bruka ganska många pengar hvis vi får till det skiftet. Hvis vi inte får till det skiftet så spelar det egentligen ingen roll hur många pengar vi brukar. Och många av våra sociala entreprenörer har mellan 40% och 70% hit rate. Alltså mellan 40% och 70% av dessa ungdomarna väljer något annat än där de är idag.
Och den effekten menar vi att de ska få betalt för. Och det gör de väldigt sällan idag. Och det betyder att när de inte får betalt så får du allt för lite innovation av andra som kommer till och säger att ja, men här blir ju vi satt pris på. Här blir ju vår leverans satt pris på. Så där har vi en stor utmaning. Och imorgon har vi, ja, har vi vår lilla konferens. Och där kommer 120 anställda i olika kommuner i Norge. Och vi vill visa dem att detta är, om inte ofarligt, så är det i alla fall en risk värt att ta. Jag får säkert dåliga tider nu. Så jag vill bara visa att vi är inte längre alene. Här har jag bara listat upp lite sån efter vart som tiden har gått. Andra som också försöker att skalera eller stötta sociala entreprenörer. Och icke oväntat är det en väldigt stor andel privata ägarstyrda bolag. Det som är glädjande de sista 2 åren att vi har fått en del stiftelser med. Jag menar att stiftelser de är nött till och inte bara bruka pengar på ofarliga ting som forskning och vetenskap och alla såna fina ting som de kan ha stora diplomer och ja, seminarier om, men att de må ta risiko för att göra social ändring. Och vi har fått en stiftelse till att ta ett engagemang som går ut över ett år. Alltså en. Det är ingen stiftelse i Norge som för har tagit ett engagemang som går ut över ett år på en socialentreprenör. Och bara det att tänka långsiktigt och ge den socialentreprenören möjlighet till att rekrytera, till att tänka långsiktigt, till att ingå en lejeavtal om ett kontor, till att törre och kanske till att törre och flytta till en annan by, till att få sätta upp en organisation ett annat ställe. Jag menar att 2 är minimum, 3 är i vart fall vårt minimum. Och i någon tillfälle så måste du också ha ett längre framförhåll. Och det offentliga kommer nu också. Imorgon så kommer Jan Tore Sanner som är modernisering av kommunalminister på vår konferens i Oslo. Han har lovat en kommunal kokebok. Alltså en kokebok på hur kommuner kan ta i bruk sociala entreprenörer. Han lovat den för ett år sedan, och han kommer att ge mig den imorgon. Det är jag inte ofta det sker, men jag kan vända mig till det, för att säga det sånt. Men jag tror det som många av oss känner på är att möte med människorna är kanske det viktigaste. Och tema mitt är kanske egentligen inte integration, men det är inkludering. Här har vi våra tids nomader. Det är ungdom i barnevernet som har varit flyttet mellan 2 och 15 gånger. Alla sammen. Men de ser ju inte ut som barnevernsbarn, eller det? Nej, egentligen inte. Men de kan ju se vem som är basketballspelaren. Det är Sofia med min vänstra sida. I kid you not, jag har spelat fotboll med eller basketball med henne på Dagsrevyen. Men det vi har allra minsta, det är vad det? Tid. Kai och Monica är säljare av gatumagasinet Asfalt i Stavanger. De har bägge varit på köret länge. Kai har varit på köret sedan han var 12. Hon började att sälja gatumagasinet för 1,5 år sedan. Du ser det som att hon är på väg ut. Hon är på väg tillbaka och knyter sig till samhället. Han bara 6 månader. Problemet med detta bilde är att 2 dagar efter att det blev tatt så var Kai död. Och då är frågan, kunde vi gjort något för? Detta bilde är tatt i 2011. Det första gatumagasinet kom på gatan i New York i 1989. Och vad är på något lärdomen av det? Jo, det är att i väldigt stor grad så finns lösningarna allerede. Alltså de finns där ett eller annat sted, om det är inne i huvudet deras eller det är på något om det är på laptopen eller om det är
en liten bygd, eller om det är en pilotprojekt i en kommun, eller om det är en annan del av världen. Lösningarna, kanske inte den perfekta, men en del av lösningen, nog av lösningen, finns till att sätta igång. Den största risken är att inte göra något. Tack. Tack så mycket. Tack. Ska du få, Marie-Louise?